Kom igen nu bara. 10, 9, 8, 7. Kom igen. 5, 4, 3, 2, 1. Bra match. Skitbra kämpat. Hej och välkommen till träning med Sera och Sasha. Som ni ser har jag precis avslutat ett stenhårt pass med Sasha Lindgren. Och grabbarna har precis börjat. Idag har vi en väldigt tråkig nyhet och en väldigt glad nyhet. Fan, jag har sagt det hela tiden. Kom igen nu David. Hela tiden har jag sagt att vi ska träna varje dag. Vad har du gjort nu? Va? Kom igen nu. El Sasha Lindgren är besviken på en av killarna. För han sköter inte träningen och kommer inte. Och när El Sasha Lindgren blir besviken och arg, då blir ofta boxarna ledsna. Vi har också en väldigt glad nyhet idag. Följ med här. Bra Lukas, mycket bra Lukas. Kom igen ner, vänster, höger, vänster, två kroppsslag. Kom igen Lukas. Bra då. Och två kroppsslag. Bra. Vrid mer, mycket bra. Vrid hela slaget. Kom igen. Bam, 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 bam. Bra Lukas. Fantastiskt. Ja, Lukas. Vad duktig du är, Lukas. Du är så duktig. Ja. Och så här går det när Sasha Lindgren är glad. Då blir Lukas glad. Och när Lukas är glad, ja då blir hela gymmet glada. Vill ni vara med så kom och träna med Sasha. Eller träna fel.